fan är jag? Fan, jag sitter fast. Nyckeln, fan. Oj, en pistol. Fan, jag måste ha pistolen alltså. Nyckeln alltså. Fan. Är du där nere? Kan du hjälpa mig? Jag sitter fast. Okej. Ja, jag ska hjälpa dig. Kan du ge mig nyckeln? Varsågod. Hej då. Oh shit, vad cool. Hej då. Vapnet mitt. Var tog pistolen vägen? Ungen måste säkert ta. Vad är det här? Sniper. Ej, sniper kan skjuta. Nu ska jag hända att skjuta mig. Nu jävlar ska jag få alltså. Där har man ju rätt i siktet. Vad springer ni iväg för? Nej, jag såg mig. Trollet! Trollet! Fullt rätt.